Klara, var är vi nu någonstans? Regina! We're back! Ett år senare. Men han är helt, det är skitstelt av alla, va? Vi är på Regina! Woo! Mamma du bar mig, mamma du gav mig, mamma är en ängel, gav mig all min sorg. Mamma Hur går det, guys? Bra. Jättebra, jag känner mig så snygg. Aldrig sett bättre ut. Nej. Men det blir snyggt. Det är det första genomdraget på Regina. Hopp, hopp. Mm. Hej Alice. Mm. Hallå, Vilgot. Hallå. Hur går det med sminkningen? Det går jättebra, jag har två personer som är med. Du har två sminkraser? Två. Mm. Får du till det, Lin? Alltså, det är lite svårt, men det är lite lång. Det går för dig, Isidor. Det blir bra en annan gång. Jag tycker det ser snyggt ut. Snyggt, Joel. Helt naturligt. Hur går det för fjäserna? Ja du, jag har puder över hela mina händer. Aj då. Och hårmos och hårvax. Så ja. Det är godkött. Bra, jag kan fylla i bara som brejstudio. Ni sminker. Nu är gud. Hej hej. Bra. Minna, har du blomma? Ja. Vad fint. Tack. Få se. Wow. Och duktig målare har vi. Bra. Nice. Very nice. Är ni taggade? Ja. Jag är taggade för taggade. Jag gillar det. Är ni taggade idag? Jag är jävla taggade idag där. Oh my god. Jag ser det är så den viben har du här. Nice. Ni laddar upp här, ser jag. Ja. Ja. Nice. Kämpa på. Snart kör vi. Mm. Bra jobbat! Får man inte ha egentligen? Nej. 18,5 mobiler. Bra jobbat, bra jobbat. Mm. Jag bara... Hur gick första genomdraget? Jo, men det är ganska bra ändå. Ja. Lite jobbigt i andra akten. Ja, ganska segt. Mm. Men jo då, lite fjolstrul. Men det löser vi. Det löser vi. God morgon. Har du sovit gott? Ja. Härligt. Vad bra. God morgon, Tia. Har du sovit bra? Ja. Ja, härligt. Taggad på dagen? Ja. Taggad på dagen? Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. God morgon. God morgon. Det är lite girl talk. Då kommer jag här och tjuvlyssnar med min kamera. Spännande. Kärlek. Åh, är det den där tarotkorten? Ja, det blev ju spådd igår. Inte jag, Ida. Kanske ska fråga henne. Ah. Hon hade lite en framtid. Då, och det
har varit så bra. Det är om en börjar, då kör alla. Nej, alltså, du går sminkad. Jävla svårt. Så koncentrerad. Jävla svårt. Tack. Hallå. Hej. Du går sminkad. Alltså det går typ bra. Typ bra. Ja men jag känner det. Jag tycker alltså, det ser bra ut för det. 10 out of 10. Jag sover här mer vid... Är det schamponering? Ja. Det är mosering. Det är mosering. Vad mysigt. Så mycket vad? Jaha, det är nej. Det är för lite. Eller det är bra. Det är bra. Snyggt. Det ser jättebra ut. Det ser jättebra ut. Det här, oh, blommorna. Riktigt om flik. Wow. Det blir inte bra. Jag gråter. Okay. Det gråter inte. Jo men det ser jättebra ut Pina. Jag tycker du ska vara stolt. Jag vet inte vad du har gjort med honom men... Ja, nej. Är det topset eller sminket eller vad? Ja. Jag vet inte. Förmodligen behöver du lite mer. Ja. Det är så man får göra. När man är en stor flicka kan man inte gå omkring i såna. Åh snälla mor, låt mig ha på mig den här. Nu fick du mig att glömma de goda nyheterna, Vanda. Kan man tänka dig? Igår kväll kom storken äntligen till din syster och hade med sig en liten flicka till. Åh, jag längtar efter att få träffa henne. Nå, sätt på dig en passande klänning och ta en hatt. Mor, var inte ont på mig. Snälla. Men nu blir jag moster för andra gången och jag vet ännu ingenting om hur det går till. Mor, snälla, jag skäms över att ens ställa frågan, men vem kan jag fråga förutom dig? Lilla barn, du kan väl inte tänka dig att jag skulle... Men du kan väl inte tänka dig att jag fortfarande tror på storken? Jag kan inte begripa vad jag gjort för att förtjäna sådana frågor. Och på en dag som denna. Se så, sätt på dig dina kläder, flicka lilla. Och om jag går ut och frågar sotaren Gregor. Nåväl, som du vill. Jag ska berätta allt, men inte idag. Imorgon, eller dagen därpå. Idag, mor! Vända Bergman, jag kan inte. Mor! Du driver mig från vettet. Ja? Lilla barn, jag... Mor? Då så. För att en kvinna ska bli havande... Förstår du vad jag säger? Ja, mor. För att en kvinna ska föda ett barn så måste hon på sitt alldeles egna vis måste hon älska sin make. Älska honom så som bara hon kan älska honom. Bara honom måste hon älska med hela sitt hjärta. Så, nu vet du allt. Allt? Allt. Så hjälp dig med Herren. Mor! Låt oss, nu barn, lyssna till ett av Martin Luthers mest avhållna ordstäv. Varken inför Herren Gud, våra föräldrar eller våra lärare kan vi visa oss nog tacksamma.
Vi vet det väl. Dessa ord må kanske enbart klinga besynnerliga i våra moderna öron. Gamla, tvivelaktiga. Låt oss likväl ställa oss denna fråga. Var och en av oss, i vårt hjärtas djup. På vilka sätt har vi hedrat eller vanhedrat våra föräldrar? På vilket sätt har vi förkastat de visa insikter som bibringats oss av vårt prästerskap och våra lärare? Nu vänner, har jag förstått hur detta föraktliga, småborgerliga samhälle fungerar. Hur man spottar på allt vi tar oss för. Till syvende och sist har vi bara varandra och vi måste bygga en ny värld. Trots allt det som gamlingarna viskar om måste jag få lägga mitt huvud mot ditt bröst igen. Vi måste få lov att andas och än en gång få vandra i det paradis. Så, unga dam. Jag har skrivit ut de här sedan förr vi föddes. Och faktum är att jag härom sistens anbefallde dem åt den fullständigt utmattade och unga baronessan von Fitzeben. Och bara 8 dagar senare är hon till min stora och oförställda glädje på en kurort i Piemont och frukosterar på stekt kyckling och färsk potatis. Så lille vän, 3 om dagen, 1 timme före måltid och bara några veckor är utan tvekan kryen och äter spädgris till frukost. Så det är bara det, doktorn. Blodbrist. Seto. Och illamåendet? Det är inget ovanligt. Lita på mig, lilla du. Du kommer att bli bra. Fru Bergman, kan vi talas vid i en rum? Självfallet, doktorn. Mor? Vända? Vad har du gjort? Mot dig själv, mot mig? Vendla! Jag vet inte. Du vet inte. Doktor von Brusepulver sa att jag har blodbrist. Ja, antagligen. Du är havande. Ska jag ha barn? Men jag är ju inte gift. Precis, Vendla. Vad du har gjort? Jag vet inte. Jag lovar. Jag vet inte. Och det tror jag nog. Vad heter han? Vad han heter? Men vad ska... Min kära Melchior, jag ber att det här brevet når dig. Jag har skrivit så många, men inte fått några svar. Mitt hjärta verkar när jag tänker på dig, på det där hemska stället. Om jag bara kunde vara nära dig och prata med dig. Något har hänt, Melchior. Något jag knappt ens själv förstår. Hörrni, visa vad ni har för bilder, era svin! Reinhold ligger för oss båda. Vänta, va? Men skärp er för fan! Fram med det! Men, fy fan hörni. Så. Den som vinner behåller bilderna i 3 dagar. Stopp. Vad gör du på? Vem? Gabor! Han vill också vara med och leka. Nej, tack. Åh nej, varför skulle han vilja kladda ner lilla handen? Ja, den som svar han har. Vad menar du med det? Hon var en fin flicka, eller hur? Stackaren, för han fick aldrig lära sig vad man har pigor till. Han var upptagen med att knulla den lilla fitta. Din jävel. Var försiktig. Du kan skära dig. Kolla om han har pengar. Ja. Kolla, ett brev från den lilla horan. Odjur! Min kära Melchior, jag ber att det här brevet når dig. Jag har skrivit så många men inte fått några svar. Åh! Kolla på det här! Här finns något att smörja maskinen med. Lyssna på det här! Det är jävla as! Men min dotter, ingreppet, är det säkert? Vi
gör vad vi kan. Är ni läkare? Har ni tillstånd? Är det här lagligt? Nej! Vi gör vad vi kan. Fru Bergman, vi är enda räddning. Tänk på skammen. Jag ligger i sängen på kvällen och drömmer jag om en ny bättre som vi ska bygga tillsammans. Tillsammans med vårt barn! Barn? Så du visste inte? Han gjorde orast på smällen, han hade ingen aning! Glöm bilderna, vi tar brevet från mamma! Här ska du se. Din lilla hora ser precis ut som alla andra. Det finns inget! Inget! Speciellt med henne. Hon är bara en kropp! Ta honom! Och fast honom! Vart ska vi? Var är vi någonstans? Fru Bergman, vad bra. Då kan jag ta över. Mor! Jag är med dig hela tiden! Mor! Kom inte, mor! Mor! Snälla, mor! Mamma! God morgon! Du är redo i sådär för dagen? Nej, det är just det jag inte är. Jag måste värma upp i förtid för... Men det är bra. För uppvärmningarna vi gör i grupp är ju aldrig tillräckligt. Det är bra att du gör dig redo. Hur är läget med er? Umi, känner du dig frisk? Nej. Ska du köra idag? Ja. Ja. Lycka till. Jag tror på dig. Nej då, det kommer gå jättebra. Ja, nice. God morgon, Sigvard. Läget? Tack då, det är bra. Ja. Jag börjar bli orolig för alla börjar bli sjuka nu. Jag är inte bara sjuk någon gång när Janna har det. Nej, same. Så jag känner att imorgon kommer det utan. Det kommer. Eller så kommer det sista dagen. Och så ligger vi däckad en vecka efter på skalan. Ja, exakt. Det är för sig ganska skönt, att slipper jag gå i skolan. Så jag har ju också matteprov nästa tisdag. Men absolut. Ja. Det var inte så bra. Nej. Vi får hålla ut. Bättre idé än att vi slutar. Ja. Det är inte som att någon håller på att dra på den kvällen. Rebecka sa att du blev kidnappad. Ja, alltså kom inte till musikalen. Jag fattar dig. Okej. Isidor kidnappar alla, ingen är här av frivilliga. Isidor har kidnappat. Plot twist på musikalen. Vi är alla under ett styre av Isidor. Bam-bam-bam-bam-bam-bam-bam. Jag vill ha dig. Dig. Är det här bilderna från igår? Det är det. Ja, det är väl tveksamt va? Jag tycker de blev bra. Fick du en kajal som skall? Jag hittade den. Perfekt. Har du sovit gott, Klara? Ja, faktiskt. Ja. Typ 10 timmar. Skönt. Är du redo för showbiz? Jag är redo. Fast det är ändå typ såhär, man sover 10 timmar fast man är ändå trött på dagen. Men vi har ju hållit på hela dagen så det är inte så konstigt. Men det är bra kämpat. Mm. Anna, har du sovit idag? Det går väldigt dåligt för mig att smika mig. Nej, det ser ju jättebra ut, hallå. Kolla, du matchar ju med tröjan, inte att du ska ha den sen, men... Alla kör till tolskläder, så kör du. Jag försökte få med båda två bild, men det gick inte så bra. Så, det blir jättebra. Fint. Jag blir så jävla stressad. Av min film? Nej, inte av din film, av sminket. Jag har sminket. Din film har inte gjort något fel i världen. Okej, vad bra. Lycka till med sminket. Jag tycker det ser bra ut. Ellen, you got the contour very well. Yes, thank you. Snatched, bro. Här är kaosbordet. Men jag känner bara så här, alltså hej. Jag ska bara lägga lite teaterkontor. Börja med att ta typ 500 kilo smink. Så lägger du. Boom. Så puffar du upp lite.
Och sen är det klar. Tänk om det är till alla skoldagar. Vilken film ska vi se? Vi ser som att du är på bio. Spring Awakening förstås. Du kan inte säga det. Va? Hej hej. Publiktacket avklarat. Oh ja. Mm. Utan publik. Ja, men. Så bara tacket. Ja, bara tacket avklarat. Publiken inte avklarat. Eller, they will be Sam here soon. Applådera då. Ja, vi har två. Binna och Sam. Ja. Hejdå. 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 Åt sidan. Året redo? Yes! Yes. Alltså, jag är så taggad, jag är så här. Det är premiär idag! Alltså, jag är så rädd! Emma, du kommer klara det strålande. Jag lovar. Hur går det här inne? Härligt. Redo, Kari? Nej. Inte? Nej, jag tror att du kommer klara det galant. Finns det en, vad heter det? Kajal här någonstans. Är det en kajal? Minimal. Jag tar den. God morgon. Run. Eva, han blev kamera... Ja, kamera rädd. Här har vi tjejgänget. Allt 10 gånger värre. 100 gånger värre. Nej, det är 10 gånger värre. Sveriges Radio. Oh my god. Får man inte jättehög ljud? Nej. Man bara. Jag kanske inte vill vara på film. Jag måste fråga henne. Jag får fråga henne så. Ja. Svej på. You talk. Alltså, så skulle du dansa. Jag gör ett Superman-lift med Sofia. Kan inte du hoppa in i radion och bara... Lunchrummet. Klara, har du ätit den? Ja. Jag har inte gjort det. Oj, oj. Förlåt. Är du taggad? Ja, jag är taggad. Jag ska äta och jag ska bli taggad. Ja, jag har. Oj, oj. Oh, brother. Jag har ätit en rulle, eller vad heter det? Det är premiär! Applådtacket. Jag känner mig så säker för kajalen. Men det funkade ändå. Och nu måste jag göra det. Kajalen är bra, alltså på riktigt. Din var asnygg. Snyggt den där. Wow. Alltså nu ska jag bara försöka fixa min bena. Det kommer inte bra. Jo, det idag är en bra dag. Det är premiär. Premiärdag är bra dag. Jag tror på det. Hej, god morgon. Här har vi målarstudio. I köket. Ja, i köket. Fint alls. Macka samtidigt. Du pluggar också. Jag läst. Nej. Du tycker inte jag du ska göra. Nej. Jag tycker du ska äta och inte plugga. Jag ska okej. Lycka till. Kör hårt. Vad fint det blir, Nina. Tack. Premiär! Hur känns det, Sara? Premiärdags? Ja, man känner sig lite så här förvirrad.
Det är lite kaos just nu, men det kommer gå bra. Jag har en fläta kvar och så ska jag hitta upp det här. Sen så, är vi på redo. Tack så mycket, det tror jag också. Halloj. Halloj. Hon ska sätta på det. Jag ska vlogga. Fan, byter jag kameravinkel. Vi måste stänga av och sätta på igen. Jag vet vad vi gör så här då. Jag vill vara med dig. Hur känns det? Hur känns det som? Är du peppad? Jag är så peppad. Jag är så stolt. Jag skulle vlogga. Jag vet inte om man vloggar. Nej, my god. Hur känns det? Premiär. Det känns bra. Det looks good. Ja. Oh my god. Okej, okay, redo. Sushi again. Sushi. Jag har ingen sushi. Sushi. Att han kommer bli en avokador och sen kung. Äntligen är mitt smink borta. Och äntligen är mitt på. Och nu ska jag bara sätta på allt en gång till. Jag var tvungen att ta av det först. Ja. Hallå. Hallå. Nej. Rasera huset. Konstaterar att jag har lite för mig så. Men alltså okej, det ser ut som att du har fått en tab. Ja, du har varit på tok, jag vet inte. Solarium. Ja, det är klart. Ja, det hej, hej. Vi ska köra ikväll, Anna. Jajamän. Minna, du kör nu. Ja, det gick jättebra. Bra jobbat. Det gick jättebra. Mm. Det gick jättebra för dig. Bra, du jobbat också, Axelina. Och Cecilia också, och Sigvard också. Ni var alla jätteduktiga. Jag ska se till att min dosa typ sitter fast i mina byxor. För jag tappar den under armen. Jag fick den på mig, jag bara, oj, där kom jag bara, så började jag ta bordet, så jag bara gick så här typ. Men det lös. Ja. Mm. Var det bra med foundation, Elin? Så bra. Så bra. Mm. Kämpa på, Isidor. Mm. Här var det ingen. Jag tänkte intervjua någon, så var ingen där. Jag bara, hur går det för dig? Så bara, stolen. Vem din.
Vem kan ro utan åror? Vem kan se oss från vem kan se oss för utan att fälla tårar? Jag kan segla för utan min. Jag kan ro utan åror. Låt mig skiljas från vem. Bara ta upp permanent residens i mitt rum. Jag måste sjunga alltid. Än så är det långt till vår, innan lugn i Bromma står. Sov du lilla Vidor. I'm living my best life. Så finns det en annan härlig. Det finns faktiskt en vagvisa som handlar om en isbjörn som heter Isidor. Oh my god! Är det din isbjörn Isidor, Ida? För att ingen kan. Är det din isbjörn Isidor? Ja, jag antar det. För allt känns bra. Ja, jag vet att vi snart ses igen. Vi ses snart igen. Vi var på ett mellanspel. Okej, men vi kör från början då. På höjningen. Slängde ut en huggorm i matsalen. I just can't
I just can't control my feet. I just can't control my feet. Center of the video. Wow, jag skulle se hur jag sitter här och bara. Vackert. Klara ska på 50-årsfest. Hon har köpt en tröja. Ska den passa eller ska den inte passa? Den kommer passa. Vad tror folket? Om vadå? Mina strumpor i tröjan. Jag tror att det kommer passa. Det tror jag. Det är helt brutalt. Vilken bra teori ändå, måste jag säga. Alltså jag tror att det är mycket som folk inte förstår som inte går teater eller så här, typ som hur mycket man svettas. Alltså om ni kunde lukta på mina strumpor nu. Nej, inte de här. De här är nya, men alltså så här, jag kastar dem i hennes ansikte. Men alltså så här, om man bara kunde penetrera de strumporna genom skärmen så hade ni flytt. Jag vet inte vad jag säger. Hej då! Hej då! Det räcker nu. Det finns också en fin hej! Jag ser ut som en fucking clown. Jag ser fortfarande som en clown. Ja, men titta! Jag hade på mig så jag har precis fast vaknat, så jag vet inte om man jämför det här. Har du vaselin på läpparna? Nej, alltså, lipsyl, men typ, ja. Mina makeup skills sa hej då idag. Alltså, de vill inte vara här. God morgon, Thea. God morgon. Vi har uppladdningsmusik. Hej Hedda. Hello. Hur har det gått hittills? Det är bra, tycker jag i alla fall. Mm. Härligt. Det är väldigt, väldigt fina blommor, måste jag säga. Det är väldigt wow. I konstkvarteren. Ja. Bra jobbat. Bra jobbat. Tack. Bra jobbat, guys. I prima. Detsamma. Du illustrerar jättebra. Replikan. Replikerövningar. Ja. Och lite smink.
njutningar. Härligt. Blush, blush. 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 Tack så mycket. Blush. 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 Härligt. Vi är skyldiga. Ja. Akt 1. Påbörjad. Akt 2. Akt 2 menar. Bra akt 1. Nu ska vi akta oss för akt 2. Ja. Min mat är faktiskt där. Det ser fan gott ut. Alltså. Jag ska kolla skolan. På den här. Alltså, det här är perfektion. Alla andra sitter max i åt skolan. För jag har också den faktiskt. Den ligger här. Ja. Bland annat. Wow, vad kolla, det här är perfektion. Oh. Mm. Hello, welcome to my ASMR chat. Skoja, du ska inte. Nice. Gud, det går inte bra. Överallt. Har ni också köpt på McDonald's, ser jag? Ja. Nej. Max är det väl? McDonald's is cancer. Jag skojar, men det kanske var lite avhållande lite själv. Som hur smakar det? Det skrev jag. När jag analyserar. Ja, jag vill säga ljud. Så här, vänta. Jag kan ju smaska det alltid. Eller så kan det låta bli. Det är så här, nej. Sluta, jag garvar. Ja, vänta. Mm. Mm. Mm.
ska hyra en säng. Ut på en säng och sätta sprätt på varje bäng. Då finns det ingen som tar en. Den 25:e smäller in. Då finns det ingen som tar en. Kung i baren. Det är värt att leva fattigt ett tag om man får vara kung för en dag. Nej! Ni var så redo. Va? Vad är det du sjunger istället för baren? Ingen som tar den. Man är kung i musikalen. Ja. Då är man kung och fortfarande kung i baren. Då är man kung i musikalen. Då är man kung i musikalen. Säga till mig att du har kuggat. Kuggat. Min son. Min son. Kuggat. Kuggat. Det syns i dina ögon. En son. Kuggat. Tja tja. Kuggat. Kuggat. Det syns i dina ögon. Wet cold staff. Min Agnes, lycka till! Thank you. Det kommer gå jättebra. Lycka till med spelandet då. Tack. Det här ser ju lite skumt ut. Med skarp så här. Du girig. Ja, vi har sett. Hur har den glömt? Nej, visst, så ska jag inte göra. Kan du hjälpa mig? Jag vill.